Tjena, det här är min Iron Baltic vikplog som jag kör på fyrhjulingen. Idag tänkte jag att vi skulle gå igenom lite fördelar och nackdelar med den här. Jag har haft den i ungefär 2 säsonger, 2 eller 3 kanske till och med. Eller ja, 4, jag vet inte. Jag har haft den några säsonger och har hittat lite fördelar och nackdelar med den. Det här är ju en centrummonterad plog. Det finns ju krokmonterad som man drar under och hänger i dragkroken. Centrummonterad och frontmonterad. Och det där kan man ju argumentera lite grann för vad som är bäst ur ett liksom plogtekniskt perspektiv. Det kan inte jag, så fyll gärna på i kommentarerna här nere om ni har några erfarenheter av de olika varianterna. Jag ska komma in lite grann på vad jag tycker om monteringen av centrum här med just av den här. Men först måste jag köra fram fyrhjulingen och borsta av lite. Fryser fast har den gjort också. Och jag har ju flera videor med den här plogen, så att vill ni se hur man monterar ihop den här när den kommer från fabriken, från när man har köpt den, så kan ni klicka in någon av länkarna här uppe. Det som är utmaningen nu, det är att få till så man får in de här centrummonterade bygeln så att den kan lyftas upp mot fästplattan under. Ni ser det här bättre i den här monteringsvideon som jag pratade om. Det är en jätteutmaning med att ha en centrummonterad snöplog. Som ni ser här så har jag kört fram lite för långt. Så jag måste backa lite grann och sen lyfta så att de här hålen, det här hålet ska upp hit upp. Och sen ska en sprint igenom där. Det är dessutom ganska tungt att lyfta den samtidigt som sprinten ska in igenom där. Då är det alltså den här sprinten som ska in här uppe. Medan den här går upp emellan här i spåret. Här ska det sitta sådana sprintar, låssprintar som det sitter på, ja ni vet, rallybilars motorhuvar har vi sådana. De har förstås försvunnit, så jag måste sticka in i någonting annat idag så att jag inte tappar hela den här bulten. Ett typiskt tvåmansjobb skulle jag säga. Jag tror jag börjar på andra sidan så ni ser hur jag gör. Man skulle också kunna ha gjort de här bultarna lite mer koniska så att de liksom styr in i hålet lättare. Så, första sprinten i toppen. Ska vi se hur det ser ut på den här sidan då. Ja, nu måste jag lyfta plogen lite grann. Plogen några centimeter till vänster. Och den där borde ha linat upp bättre då. Lite till. Det har varit för mycket bara. Jag lyfter tillbaka den lite. Jag kan inte lyfta med plankan. Jag måste lägga någonting under där borta. Så får bättre hävstång. Så, nu ska jag lyfta här och stoppa i sprinten samtidigt.
Som typiskt tvåmansjobb det här. Nu är den i 2 av 3. Den ska igenom på baksidan. Se om det går att knacka på den där. Det här jag menar att den här bulten borde vara mer konisk. Så. Ska vi bara hitta någonting att stoppa i hålen där som sprint. Och där slutar mikrofonen att funka på grund av kylan. Men vi kör lite musik istället. Och häng kvar till slutet så går vi igenom för- och nackdelar. Okej, så vad tycker jag då om den här plogen? Vad är det bästa? Och det bästa skulle jag nog säga är att den är så pass rejäl. Den väger ganska mycket så att den rider inte och lyfter inte för alla hinder. Visst gör den det också på iskokor och sånt, men det ska den ju göra. Den har ju såna fjädrar som löser ut också. Men det absolut bästa som sagt, det är nog att den är rejäl. Det är en riktigt bra plog. Och sen så är den ju då pilformad och man kan ställa den i alla led. Det här är ju då en 150 cm plog, 1,50 bred. Jag tror att det finns en 180 också. Den här passar väldigt bra till fyrhjulingar. Och den är ju manuell i justeringen och vinschen för upp och neråt.
fungerar väldigt bra. Jag köpte den här för att den skulle kunna vara i pilformat förstås. Och det jag inte riktigt visste då, det var ju faktiskt att när man kör den i pilform så blir det väldigt, väldigt bra balans i fyrhjulingen. Den kastar ju snö både åt vänster och höger och trycker inte fyrhjulingen åt något håll. Fyrhjulingar är ju ganska lätta av sig, vilket gör att när man ställer den i vänsterläge så skjuts fyrhjulingen lätt åt höger. Det fick man ju, blev man ju varse då härom i en annan film som jag visade när jag faktiskt åkte i diket med den här uppe vid infarten. Ja, vänsterbladet tog i och styrde ner till vänster samtidigt som jag gasade på och halkade och sladdade till då, så att alltihopa trycktes ner i diket. Där stod jag mellan ett träd och postlådan, så det var bärgning därifrån. Men hur som helst, pilformat fungerar väldigt, väldigt bra. Så jag brukar liksom öppna vägen med pilformat och sen så kör jag ett lass åt vänster och ett lass åt höger. Funkar superbra. Det jag inte riktigt tänkte på när jag köpte den här, det är också att när man fäller ihop den framåt så kan man faktiskt samla ihop snösträngar och sånt väldigt, väldigt bra. Så det är också en positiv sak. Det är inte bara en vikplog vänster eller höger. Du kan också faktiskt ploga ihop och skrapa ihop och samla ihop. Till det negativa med den då, det är väl att som jag nämnde när vi monterade den, så finns det ju plogar som både har dragkroksfäste, mittfäste och frontfäste. Och den här är väldigt mäckig och bökig att montera och sätta dit och ta av. Ta av går ju lätt, det är bara att dra ur sprintarna så faller den till marken. Men du ska lyfta upp den här tunga ramen samtidigt som ska in med en sprint i ett litet hål. Dessutom är de här bultarna inte tillräckligt fasade, så det skulle de kunna göra bättre. Fasa dem lite mer ikoniska så att den liksom letar sig in i hålet bättre. Det är det absolut mest negativa med den. Jag har en kompis som han har bytt fyrhjuling nu, men han har en Yamaha med ett frontfäste till den plogen som han hade. Och i stort sett så körde han in, dockade med den här plogen och det klickade till, kopplade på vinschen och sen var han igång och backa ut. För mig tar det en halvtimme när jag ska ligga där och krabbla och försöka få i de här sprintarna. Så det är det absolut mest negativa. Den här plogen finns att köpa med frontfäste och det skulle jag ha gjort om jag skulle ha köpt den här en gång till. Det finns naturligtvis också med hydraulstyrning på flyna vänster-höger, men de går ju lös på runt 40 000 spänn och det har inte jag riktigt lust att lägga på en snöplog. Men bra köp den. Den fungerar väldigt bra för mig. Det här är ju en efterfilm lite grann, liten review efter några år. Och jag är lite dålig på att göra sådana filmer. Jag har ju fått lite frågningar på den här båtvagnen som jag ändrade till elvinsch på. Och jag tänkte jag skulle göra så. Jag tänkte jag skulle göra en sån flera år här nu, men när vi sjösätter båten, dels så är det Nyköping har ju sämsta sjösättningsrampen i hela Sverige tror jag. Man backar ner i en S-kurva, så det är väldigt smalt och dessutom brukar det stå, det är det enda som finns och dessutom, så därför brukar det stå 2-3 ekipage och vänta. Och att jag då ska rigga upp kameror och greja samtidigt som jag håller på att balansera en båt som är stor och tung mitt emellan båtvagn och vatten. Ingen bra grej. Ramlar den där så dels så kan någon skada sig väldigt illa eller också blir det väldigt dyrt, eller båda två. Så att jag har inte riktigt fått tid och fått ro att göra en sån efterfilm. Men vinschen på den båtvagnen fungerar väldigt bra. Det kan jag också rekommendera att skaffa en sån elvinsch till båt. Toppen! Och är du ny på den här kanalen nu då och klickat in för att titta på den här plogen, köp plogen, men klicka också runt på kanalen och titta på allt annat som jag gör. Vi har väldigt roligt här ute i stugan där jag håller på och grejer. Det är allt från altanbygge till snöplogning till allt du vill. Så välkommen hit och så ses vi nästa gång igen. Hej då!